1. 2. Kör! De är iväg i det tredje loppet. Vi har där framme ett Malibu ut direkt i andra spår. 2 Chestnut forceras framåt. Där har vi också Sister of Mercy. Utvändigt finns HC's Crazy Horse. Där har vi också Melindis Muscle Mania. Avslutar det gör 40 tilläggsstartande Empire Garbo. Malibu där framme, Chestnut finns där på utsidan i tredje spår, HC's Crazy Horse, Sister of Mercy, Lindis Muscle Mania, då tar Chestnut över efter ett halvvarv på 1.17,9. Chestnut leder, får nu på utsidan HC's Crazy Horse som dockaloperar, där som andra finns Malibu. Tredje invändigt finns Lindis Muscle Mania där på utsidan. Sister of Mercy försöker att ansluta, det gör även 6 Empire Garbo. Strax passering 1000 meter med Chestnut främst. Fram där i andra spår Lindis Muscle Mania. Varvet 1.15,4. Ner där bakom, snyggt och prydligt, Lindis Muscle Mania som tredje, Malibu där invändigt, Empire Garbo, Sister of Mercy fortfarande i ett andra spår. Lucka till HC's Crazy Horse. Chestnut 1300 meter hem. Lindis Muscle Mania finns i ryggen. Malibu, Sister of Mercy. Där finns också avslutningsvis Empire Garbo. 1500-ringen är en 15,1. När vi nu ska ut på slutrundan, Chestnut, Lindis, Muscle Mania. Där bakom Malibu, Sister of Mercy, Empire Garbo. Där har vi HC's Crazy Horse som strax ansluter till fältet. Då har vi dem med dryga 800 meter till mål. Toto-favoriten, den delade. Chestnut leder, Lindis Muscle Mania hakar på i nacken. Malibu, Sister of Mercy, Empire Garbo, HC's Crazy Horse. 2000 meter har vi avverkat där, 15,4. Jämnt klös i loppet när vi strax har dem in i slutsvängen. Med Chestnut främst, Lindis Muscle Mania biter sig fast i nackskinnet på början. Där har vi Malibu som tredje, Empire Garbo, Sister of Mercy, HC's Crazy Horse. Då provar de att öka tempot där framme. Chestnut, Lindis Muscle Mania hakar på där bakom. När vi nu har upploppsrakan kvar, Chestnut, Lindis Muscle Mania försöker att ta sig ut i ett andra spår. Chestnut, här kommer Lindis Muscle Mania, försöker att gå i närkamp. Chestnut, Lindis Muscle Mania närmar sig. Lindis Muscle Mania kopplar ett litet grepp nu med kort bit till mål. Vi har här in mot mål med nummer 5. Lindis Muscle Mania vinner före 2 och 1. 1.14,1. Nej, det är ingen som vill krama Mats, säger man efter den här regnskurarna, men du vill inte heller kanske blanda ihop med att smutsa ner någon. Men hästägar kan han, det är ett litet onrikt lopp och nu vinner den här. Hur kändes det att köra? Ja, men fin, det är klart att man har sett att det är en jättefin häst. Alltså. Han har gjort det bra på V75 och sådär, så ja, han hade fin teknik och var trevlig att köra. Kändes det att det skulle ta ner ledaren? Nej, men det är väl inte helt givet så då. Örjan hade en bra häst och men det kändes som att jag kanske hade den snabbaste av dem. Men sen hade de ju sprungit 2,5 varv innan vi skulle köra. Så då vet man ju inte hur speeden är. Men han, ja, tycker han gick förbi på ett bra vis. Inne verkar vanan bli lite smutsig och tung eller? Nej, inte än så länge. Utan det funkar bra än så länge. Men vi får se hur mycket nederbörd det blir. Grattis! Tack! Och till Stall Droid då tänker jag på Hovelius och Mats Sundin och grabbarna ute i Timrå här som var här på oss förra gången när han vann V75.